Hej hörni! Nu är det dags för min träningsserie. Och mål är då att jag ska gå ner i vikt. Vi får se. 65 är väl målet. Okej, jag tänker att vi ska börja med att kolla på min startvikt. Så, där hade vi alltså min startvikt. Och ja, då går jag igång. Jag kommer släppa en video i veckan med träningen. Och det ska bli kul att följa det här för min egen del. Och vi får se. Och under den här serien ska jag använda mig utav Stepler. Jag ser om jag kan ta upp det på datorn får ni se. Så jag hittar till deras hemsida. Jag kan zooma in. Stepler.com. Det finns en app som man kan ladda ner. Jag tänker att jag ska visa ett klipp som jag hittade på deras sida. Som du säkert vet har motion många fördelar. Vi vill peppa dig att komma igång och upptäcka fördelarna med att röra på dig mer. Till att ta ett extra varv runt kvarteret med hunden, lägga till en kilometer på löprundan och skippa bussen. Vardagsmotion helt enkelt. Med Stepler räknas varje steg du tar. Antalet steg omvandlas till poäng som sedan kan bytas ut mot fina produkter och presentkort. I appen finns ett utbud med flera produkter och du väljer själv vad du vill använda dina poäng till. Stepler är gratis att använda för alla. Låter det för bra för att vara sant? Det är våra samarbetspartners som gör Stepler möjligt. Våra hjältar som också vill vara med på vår resa och göra människor friskare och gladare. Lämna bilen hemma och skaffa appen idag. Ja, som ni förstår så är det ju en... Jag älskar att använda Stepler. Använder den dagligen. Och så man kan kolla... Nu är jag väldigt så här... Fram tillbaka här, men... Jag tänkte att man kunde hitta några samarbetspartner, men det gick inte. Och här ser ni alltså hur många steg som tas per dag. Det här kommer jag använda mig av mycket under den här serien. Så imorgon kommer första avsnittet när jag faktiskt är ute och går. Och det kommer bli första grejen. Gå och sen kommer vi börja jogga och sen kommer vi springa. Och den här serien kommer hålla på i drygt 3-4 månader ungefär. Vi får se om det, hur länge till det pågår till det. För... Det kommer en video imorgon när jag kommer berätta lite mer om det här. Varför jag inte vet exakt hur den här serien kommer gå. Men vi ses imorgon.